gator nu, så ska vi gå ner här ett sträcka på någonting som heter Östgötaleden. Och den kan man se genom de här orangea stolparna som ni ser där. När det är målat orange, det är leden liksom. Så då följer vi den. Så känner ni er tveksamma någon gång, så följ det orangea, då är ni på leden. Ni kan fortsätta bort, det finns massor av smågångar och grejer bort runt här. Ja, fortsätt rakt bort här och sen så kan ni gå upp på vänster sida. Eller ja, sen när ni kommer bort ända bort så kan ni gå tillbaka. Hej, hej! Vi har gått typ en mil. Det var jättejobbigt. Men det var roligt. Vad har varit roligast idag då? Kan inte välja. Det finns för många roliga saker. Jo, jag tror det var roligt. Jag vad sa du? Vad har varit roligast? Bara vara med vänner. Vänd på den. Var det ekorren eller skogsmusen som var där? Skogsmusen. Hur såg vi där då? Det är inte så.